Granstad går inte fort heller. Nej, nu tittar du. Du ska titta framåt. Kolla lampan på. Tittar man framåt. Titta vad fint. Kan inte den här grenen vara besvärlig för dig? Alla grenar. Det tog 2 minuter innan han var iväg. Han bröt i linjen först. Jörgen, Ja, precis. Visst var det så, Jörgen? Ja, det hade jag startat. en halv timme. Han var uppe i 4-5 minuter. Mm. Jag bara står rakt sen när man stannar. När han stannar, ja. Det är din vikt som avgör vad du ska. Ställer du rakt och, eller bakåt och bromsar han in. Det är 15 år träning.